Das kan jeg gøre på INV Beachline Freestyle LOL 2 officiell video. Jag vet inte vad det här är för något. Nej, inte heller. Så att, vi får se här om ja. Om eller om. Eller? Nej. Vi ser här om 1, 2, 3. You didn't film it, then it ain't filmed right. Ja, film, vi filmar rätt bara lite nu. Fritt jävligt gott. Det är så du ska dansa under bensinstationen. Ja, men. Och säga bara, bensin för hög, bensin för hög. Ja. Ingen som säger, du inte får filma och ta fram din lilla tank, eller vad det kallas, slang. Nej. Riktigt snyggt uttryck. Ja. Eller jag tror inte du kan ta ut den om du stoppar ut kortet först, eller? Eller det är väl låst väl? Så inte någon bara kan ta ut det bara. Det är viktigt. Jag har aldrig testat det. Nej, det så att, det är ingenting jag vill heller testa, för det kan komma alla festival. Ja, polisen kommer. Nej. Typ ja, men jag tror inte, annars skulle folk ha gjort det för länge sedan. Nej, det tror jag inte. Jo. Eller jag tror inte den där, för jag ser ingen så här nyckelslakt som du låst. Den hänger mest bara. Om, nej, ja, jag vet inte. Om inte den ser sensor i, så att den känner av sig, jag tror inte. Nej, ingen sensor. Det är bara metall, plus det är bensin. Där, när det rinner så beskriver du... Bensin och diesel. Ja, bensin och diesel. Och då skulle vi köra den här maskinen. Ja. Ja, det räcker jag så osatt. Jag vet inte. Oh, vad spelar för Five Nights Freddy? Klockor. Ja. Rocky. Jag vet inte det. Mm. Ja, häftig stil. Häftig film utanför bensinstation. Ja. Det är så vi ska göra när energi säger. Vill du ha energi? Drick lite bensin. Nej, för fan! Så jag bara, nej. Gör inte det. Om bilar får energi av det så borde vi också vara. Ja, okej. Okay. Finns folk som är ju, vad heter det, inte baser, men, vad heter det, tappar bort ordet, beroende av bensin. Ja. De dricker bensin alltså, vardagen. Ja, inte riktigt. Ja, det finns. Ja. Folk som verkligen har verkligen svårt. Jag fan är en ung kille. Och han är redan så rik. Ja. Det känns som att alla, varje gång vi kopplar upp så är alltid någonting att vi försöker visa att de är rika. Och så där. Ja. Som du. Det är därför du vill äta lite. Vill se. Jag vet. Nej, du. Jo, du. Nej. Det är så det funkar. Så att, ja, vad tyckte du om den lilla videon? Jag tyckte att det var riktigt bra och sen annorlunda filmen på en bensinstation. Mm. Och använda slangen. Och inte den slangen som du tänker på. Nej, din lilla slang. Så att, ja, och sen dansen och låten tyckte jag var bra. Så att, ja, du då? Ja, men tyckte jag med. Så att, det är intressant video så här. Jag gillar inte så mycket rap som sagt, men... Nej. Ja, det ser helt okej ut för min del. Så att, ja. Så att, ja, tummar upp för det här, för videon och för honom. Så att, good job, good thing. Så att, ja, great job.